Han är inte bara trummis utan han är kameraman. Allt i allo. Och tvärniten. Nu är det så här. Nu gör vi så här. Linus, filma den här skiten. Fortsätter vi filma så länge jag ser filmen. Jag ska göra det. Är det någon som har ett plektrum? Då är jag för varje nästa. Kolla, shit. Det är fan, folk har koll. Det här kan ni garanteras. Plocka bra pungen nu. Visa lite pung. Säg det. Och det enda vi stör. Och det enda som vi egentligen lever. Fortare! Det är tur att vi kan den här. Den totala makten, den totala kontrollen, den totala totalitära. Det slutar till. Får inte gråta. Skulle men den nya tiden, den kom ju så fort. Kan du? Förbi på en gata. Nu kan du falla mental. Förbi på en datakod. Okej, nu är det med då. Jag är ledsen att jag inte kan ett skit, men ni kunde ju allting. Tack så mycket!